Jaha, då var vi tillbaka här igen då. Nu ska vi se. Hur gick det den här gången då? Oops, I did it again. Jag ligger högst upp igen på listan. Jag är bäst igen, fast i en annan klass. I en annan klass, bäst igen. Woho. Ska vi kolla hur många det var den här gången då? Saucer. Ja. Vi ser. Vi knattar på och ser hur många som har spelat här. Ja, hände igen. Hamnar högst upp igen. Yeah! Nu vill jag se hur många det varit den här gången. Jag har precis spelat igenom alla easy nivåer. Ska vi se här. Alla easy. Och jag slutade med 2 ettor och 1 trea som jag har hunnit fram till än så länge. Men jag ska bläddra igenom i alla fall. Nu ska vi se. 1000. Okej. Okay. Mer än 1000 har spelat det här. Okej. Okay. Ska vi se. Nu börjar 400. De som inte har klarat av det här. Så jag gissar på en 1500-1600. Ska vi se. Kan jag hålla in knapparna? Jag måste trycka så att det låter dunk, dunk, dunk. Ja, ja. Sak samma. Nu ska vi se. 1500 har vi passerat. Där kommer treorna. Här ska vi se. Ja, fortfarande nästan 2000 nu. Det verkar vara fler den här gången, vi får se. Ja, det är fler den här gången. Ska vi se, 2170, okej. Okay. 2 och 2 den här gången. Ska vi se här. Ja, det rinner på här. Kul att det skedde igen. Som jag sa, ja, det är ingen slump längre. Det är absolut ingen slump. Ska vi se. 2700. Det börjar närma sig 3000 här. Det verkar vara jättemånga. Det är över 1000 som har fallerat på mindre än level 3 av det. Ska vi se. Ja, det är mer än 3000. Hur många är det? Det är många som har dött fort på den här, säger jag. Ja. Ho, ho, ho. Ja. Oj, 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 vad många. Grymt många. Krigan Oben högst upp igen. Krigan Oben högst upp igen. Krigan Oben högst upp igen. Yeah! Fan, det finns nästan 4000 pers det här. Så här, nu måste du väl ta stopp någonstans. Ja, nu är det nästan inga poäng kvar. Nej, det här måste ta slut. Ja, där tog det slut. 3000, bäst av 3800! Bäst av 3800 stycken! Och jag hittar Krigan Oben högst upp! Yeah! La, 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 la. Krigan Oben högst upp igen! Krigan Oben högst upp igen! Ja, tack för att du kolla på Krigan Obens extra, ja, kan vi knappast kalla det för special längre, men vi kallar det för Oops, I did again specialen. Ja, tack för att du tittade, ha det gött, så syns vi snart igen om ni vill se mer. Hej hej så länge!